Hej och välkomna till dagens sändning där vi är med oss B3 Consulting Group som presenterar sin Q2-rapport för 2024. Om ni önskar ställa frågor så går det bra att använda formuläret som ni hittar till höger om själva sändningen. Och med det sagt så lämnar jag ordet till Katarina Lundqvist som är kommunikationschef på B3 som kommer att moderera detta konfkoll. Varsågod Katarina. Ja, god morgon och tack för det. Varmt välkomna allesammans till en presentation av B3s andra kvartal 2024. Jag heter som sagt Katarina Lundqvist och jobbar med kommunikation och IR här på B3. Och jag kommer snart lämna över till B3s nya vd Martin Stenström som kommer presentera kvartalet. Och i den här sändningen så kommer ni också få träffa Jens Rutgersson som är vd för vårt specialistbolag B3 Networks som kommer berätta om utvecklingen i det bolaget. Och som sagt, vi kommer ha en liten frågestund i slutet av sändningen, så ställ gärna frågor antingen via formuläret eller om ni vill mejla till ir@b3.se. And tomorrow we will also publish a subtitled version of this presentation on our webpage. Så med det sagt så lämnar jag över till dig Martin. Välkommen! Tack så mycket Katarina. Martin Stenström heter jag då och precis som Katarina berättade så är jag ju relativt nytillträdd som vd på B3. Jag har nästan jobbat i 3 månader och jag tycker det är jättekul att ni kommer här och lyssnar på vår kvartalsrapport som är ju då den första delårsrapporten som jag får presentera. Det har varit en mycket intensiv start på mitt jobb som ny vd. Vi har haft intensiv period med att öka vår debiteringsgrad och skapa nya intäkter. Och sen har vi ju också då lyckats göra det största förvärvet i B3s historia som vi kommer att prata mer om senare. Men innan vi går in på agendan, eller fortsätter i agendan, skulle jag gärna vilja berätta lite om vår kultur. Det här är ju det som binder ihop B3s bolag och B3s medarbetare. Kulturen består ju naturligtvis mest av våra medarbetare, men viktiga komponenter i det är också vår vision, att vi ska vara det bästa konsultbolaget för medarbetare, kunder och ägare i den ordningen. Och för vi tror väldigt starkt på det, att om vi lyckas attrahera och behålla de bästa medarbetarna så kommer vi att kunna leverera väldigt bra tjänster till våra kunder och kunderna kommer då köpa mer och då kommer vi naturligtvis höja våra intäkter och lönsamhet och då blir våra ägare nöjda också. Våra värdeord, energi, erfarenhet och olikheter är också viktiga komponenter som vi använder i vardagen för att utveckla bolaget. Och lägger man då till det våra Team B3-aktiviteter som vi har på bilden så är det en stark sammanhållande faktor och skapar mycket bra känsla hos våra medarbetare. Och vi har ju tidigare och även idag kommer vi berätta lite grann om att vi sparar på kostnader. Men när det gäller våra kulturaktiviteter så sparar vi inte utan här satsar vi. Men vi går vidare. Då är det dags för att presentera ett av våra dotterbolag. Vi brukar ju som tradition ha att vi på de här mötena till presentationerna har ett dotterbolag att presentera. Och idag är det B3 Networks som vi kommer att prata om. Och det kommer då göras av Jens Rutgersson, vd på B3 Networks. Genom det så lämnar jag över ordet till Jens. Tack för det Martin. Vad roligt att få vara med och presentera B3 Networks då. Ett av våra specialistbolag på B3. Och vi är ett bolag som består av 30 konsulter baserade i Stockholm, Göteborg och Malmö. Och ledningen i det bolaget består av mig själv och Åsa Havander som är konsultchef. Vi är specialister på nätverksteknik och säkerhet. Det är alltså vi som ser till att den grundläggande och ack så viktiga infrastrukturen finns på plats så att våra IT-system kan kommunicera med varandra och att användarna har konnektivitet var de än befinner sig på ett säkert sätt då. Och vi är inte en systemintegratör utan vi har ett kompetenserbjudande helt enkelt. Och vi har valt att satsa på det som kunderna efterfrågar i form av kompetens. Så våra tjänster består av konsultleveranser, oftast i lite längre uppdrag. Vi kan också hjälpa till med teamleveranser eller funktionsleveranser. Jag har något exempel på det i presentationen också. Vi har ett litet drifterbjudande där vi kan hjälpa till att drifta en enskild funktion, till exempel en brandvägg eller något liknande.
Vår personal består av unga och seniora talanger. Det är en väldigt bra demografi. Vi kan erbjuda det som kunderna efterfrågar. Några av våra seniora konsulter har varit med oss väldigt länge och varit i branschen väldigt länge. Några av dem har varit plus 20 år i branschen. Så att vi har en lång erfarenhet från de här teknikerna och de här lösningarna som vi hjälper kunderna med. Våra kompetenser kretsar mycket kring leverantörerna Cisco, Fortinet och Aruba, Palo Alto och några fler plattformar. Vi har en väldigt bredd, men som sagt så försöker vi ligga där kunderna efterfrågar och ha de kompetenserna då som de behöver. Vi har ett väldigt bra samarbete med de andra bolagen i B3-koncernen som jobbar med infrastruktur. Och det är viktigt för oss att vi har ett bra utbyte och vi hjälps åt. I flera leveranser så jobbar vi också ihop då. För det är ju så här att infrastruktur hänger ihop. Det här med cloud till exempel berör även oss där vi jobbar. Och vi har ju andra specialistbolag i koncernen som fokuserar på närliggande tjänster. Självklart har vi också viktiga partnerskap med våra distributörer och tillverkare. Som Cisco och Fortinet till exempel, så att vi har den tryggheten och den hjälpen vi kan få när vi behöver den. Våra kunder är en bra mix. Vi jobbar i flera olika branscher. Oftast är det lite större kunder. Oftast kunder som har en egen IT-avdelning som behöver stöttning och hjälp i antingen den dagliga driften eller i något större projekt. Och våra uppdrag ute hos de här kunderna brukar vara ganska länge, minst ett halvår. Men oftast längre än så. Några viktiga nyckelkunder som vi har är Telenor, en kund som har varit med oss i många år där vi har en teamleverans. Vi har Skatteverket som ett exempel på en offentlig kund och så har vi Scandic då, hotellkedjan Scandic där vi har jobbat under en period hos dem också. Viktiga och roliga kunder att jobba tillsammans med. Vi kan ta nästa bild. Tittar vi lite grann på vår utveckling de senaste åren och blicken framåt då, så kan vi konstatera att vi har haft en väldigt positiv tillväxt. Om vi går tillbaka till 2020 så har vi haft en tillväxt på 172% sedan dess, vilket är trevligt såklart. Och det har vi haft med en bibehållen lönsamhet. Bakgrunden till det är egentligen att vi har en hög efterfrågan, vilket gör att vi har en väldigt hög beläggningsgrad på våra konsulter. Och det har vi haft över tid. Vi har inte haft någon egentlig dipp överhuvudtaget, inte ens under pandemiåren här eller under den dipp i konjunkturen som vi har haft den senaste tiden, utan vi har haft väldigt bra beläggning och har kunnat öka istället med anställda ute i uppdragen. Vi kan också se en positiv trend i priser. Vi har haft en uppgång på 22% sedan 2020 och den trenden ser ut att hålla i sig då, tillsammans med efterfrågan under 2024 här. Så det är trevligt. Det finns några externa faktorer också som förklarar den här gynnsamma tillväxten och det är att det finns ett grundläggande behov där ute efter den här typen av kompetenser och det finns en brist på kompetens på marknaden. Det finns inte tillräckligt många tekniker och konsulter som har de här efterfrågade kunskaperna, vilket är positivt. Och den som kan attrahera, behålla och utveckla talangerna blir en vinnare helt enkelt. Och vi har varit väldigt framgångsrika i att rekrytera och tillsätta i uppdrag. Också en förklaring till den här höga beläggningsgraden som vi har. Vi jobbar också hårt med att få personalen att trivas såklart. Vi gör vi genom att ha en delaktighet i bolagsbyggandet och vi jobbar väldigt hårt med kulturen. Vi har väldigt roligt när vi både jobbar och umgås efter jobbet. Det har alltid varit någonting som har genomsyrat vår verksamhet. Det vi ser framåt är att vi har en positiv marknadsutveckling. Vi växer tillsammans med det efterfrågade behovet. Och vi ser också att vi har möjlighet att växa på andra orter i Sverige. Vi har haft en väldigt kraftig expansion i Malmö den senaste tiden, vilket vi har för avsikt att fortsätta växa
i den regionen. Och det kan bli någon mer ort här framöver i Sverige också. Tittar vi på våra grannländer så har vi samma förutsättningar faktiskt där som i Sverige. Det vill säga det finns en hög efterfrågan och det finns begränsat antal konsulter med kompetenserna. Vilket ger ett gynnsamt läge att kunna expandera till den nordiska marknaden. Och det är någonting som vi jobbar med aktivt nu. Se om vi kan få igång verksamheten i något grannland. Och när det sker, det får vi se. Det kan ske senare i år eller under 2025. Det kommer ske när förutsättningarna är rätt, helt enkelt. Så det var presentationen av B3 Networks. Tack så mycket Martin. Jag lämnar över ordet till dig igen. Tack ska du ha Jens. Alltid lika kul att höra om ert bolag. Det slår mig också när jag ser siffrorna här att det finns ett visst samband med när du och Åsa klev in i organisationen. Det var väl ungefär då tillväxten började. Stämmer det va? Ja, nu har du mutat, men så var det i alla fall. Och jag är helt säker på att vi får anledning att komma tillbaka till Networks om något år eller så och få se hur det har utvecklats. För jag tror ni bara är i början av en väldigt positiv resa. Ja, nu ska vi då prata om själva rapporten. Och jag tänkte sammanfatta rapporten innan jag ens börjar prata om den genom att säga de 3 viktigaste sakerna som jag ser i det här. Dels nummer 1 är att det var ett dåligt kvartal, svagt resultat. Vi kan mycket bättre än så här. Och vi är på väg ditåt, det kommer att bli bättre. 2, väldigt positivt är att vår debiteringsgrad ökar månad för månad. Och 3, vi kan redan nu säga att Q4 kommer att bli ett väldigt bra kvartal för oss. Så där har vi då tagit hela rapporten, men jag tänker gå igenom den lite mer i detalj förstås. Och som ni ser här då så har vi då intäkter på 266 miljoner, vilket är 11% minskning mot förra kvartal 2. Vinsten har också går ner till 5,5 miljoner. Eller vad säger, 15 miljoner och 5,6%, vilket också är då en försämring. Och vi har minskat antalet medarbetare som också påverkar naturligtvis intäkterna. Men då till det positiva är att vi har nu då en uppåtgående trend i debiteringsgrad. Och vi har ökat 4,3 procentenheter från Q1 och vi har haft den här trenden positivt från februari. Och ni som var med och lyssnade på Sverre som drog förra kvartalet berättade då att vi hade haft en uppåtgående trend, att mars var bättre än februari och nu kan vi då visa detsamma. Kommer att prata mer om det senare. Våra kostbesparingsprogram går som planerat och både på det centrala och det som vi gör på våra overheadkostnader på våra dotterbolag. Ska också titta på det mer sen. Och sen då våra förvärv av Webstep och upp till 90% i Polen kommer ju då att ge oss avsevärda intäktsökningar och vinstökningar i Q4. Sen har vi då också placerat den här obligationen på marknaden för 200 miljoner. Den blev övertecknad och den säkrar ju vår finansiella ställning på ett väldigt positivt sätt. Och sen har vi ägnat oss väldigt mycket om att fokusera på sälj och öka vår intäkter. Den här bilden som är ju samma siffror fast lite mer detaljerat har vi ju egentligen då täckt tycker jag. Man kan då notera att det här med att vi minskar antalet konsulter gör ju att vi får mindre intäkter. Men nu tror vi att vi har nått botten och vi hoppas på en förbättring under nästa halvår. Och även här då tycker jag vi kan poängtera då debiteringsgraden har stärkt sig. Vi har våra kostbesparingsprogram fungerar enligt plan och vi ser framför oss en väldigt stark Q4. Ja, vi brukar ju då på de här kvartalsrapporterna också visa hur Polen skulle gå för Polen och hur det skulle påverka koncernen om de skulle vara konsoliderade. Nu är det ju ett mycket mer aktuellt ämne än någonsin eftersom det kommer att ske snart. Och här kan man ju då se att Polen gör också det här kvartalet ett väldigt starkt kvartal med 16% tillväxt och nästan 15% lönsamhet. Och vi ser ju då att med en konsolidering av Polen kommer vi att stärka våra siffror som koncern avsevärt. Det kommer att vara en stor tillgång till oss. Vi kommer att prata mer om Polen lite längre fram. Den här bilden visar ju då hur våra intäkter har förändrats från föregående Q2, alltså 23 mot 24.
och vad som har påverkat det. Och den största delen som påverkar är att vi är färre konsulter. Det gör mest skillnad och det beror dels på att vi har avvecklat obelagda konsulter, men också att vi har varit mer försiktiga med att rekrytera i en trögare marknad. Och sen har vi också haft en påverkan av att vi har lägre debiteringsgrad. Men där kan vi då glädja oss åt att nu har vi gapet mot förra året att minska i det här kvartalet. Så vi ser ju en trend åt uppåtgående här, vilket vi kommer att ha nytta av framöver. Ja, och i mitt tycke den viktigaste bilden handlar då om debiteringsgraden. Jag nämnde det lite grann tidigare. Den har alltså gått upp 4,3 procentpoäng under det här kvartalet jämfört med förra kvartalet. Och vi har en positiv trend sedan februari. Och i juni så hade vi då 83,7, vilket får nog ses som ett ganska bra siffra för en junimånad. Vi är ju inte nöjda på den nivån vi är nu, vi har mer att ge. Och vi kommer naturligtvis under Q3 som kan vara ett utmanande kvartal, gäller debiteringsgrad för konsultbolag, kommer vi kanske ha lite utmaningar, men vi kommer att ta oss igenom det. Vi har den största säljkåren någonsin och vi gör jättemycket aktiviteter runt att öka debiteringsgraden och sälja mer. Sen när vi då tittar på de här bolagen som vi nu kommer att ta in i koncernen, Webstep och B3 Polen, så har de faktiskt högre debiteringsgrad än B3 i snitt, så de kommer att påverka detta positivt. Ja, det här är ju också en bild vi har visat några gånger. Bubbelbilden brukar jag kalla den. Den visar ju våra olika dotterbolag, hur de gör. Den här visar då första halvåret. Och här har vi ju då 2 bolag som levererar väldigt starkt, både tillväxt och lönsamhet. Ni har ju kanske redan kan gissa vilka det är. Den stora ringen är nog Polen och den lite mindre ringen är nog Networks. Men vi har också väldigt många bolag som ligger i ett mellanskikt. De kan man säga har normala utmaningar i en trögare marknad. Och det kommer ju att lösa sig efterhand som marknaden tar sig. Sen har vi några bolag, och några bolag är till och med utanför grafen här, som har lite mer problem. Där har vi då tagit fram tillsammans med bolagsledningarna åtgärdsprogram som kommer att markant höja deras lönsamhet under det här resterande året. Och sen kommer det naturligtvis att påverka koncernen positivt. Ja, vi har ju då sen tidigare pratat om vårt centrala kostnadsbesparingsprogram. Och det är den vi ser grafen på här. Den levererar ju spot on, alltså precis enligt plan. Och man kan då notera att vi kommer att spara 7 miljoner i Q3 och ytterligare 7 miljoner i Q4. Vilket då naturligtvis kommer att göra nytta på vår bottom line. Sen har vi då också i Q1, berättat om tidigare, lanserat ett kostnadsprogram för våra dotterbolag. För när vi såg då att flera av våra dotterbolag tappade intäkter så vill vi undvika cost creep, det vill säga att deras andel overheadkostnad ökade i proportion. Och därför var vi tvungna att göra ett program för det. Det programmet går enligt plan, men vi kommer att se först full effekt av det i Q1 2025. Andra viktiga händelser i Q2. Vi har ju då etablerat ett nytt dotterbolag, B3 Elevate, som fokuserar på Microsoft Dynamics-lösningar. Vi var med i en undersökning bland studenter där vi kom då som andra plats i mest attraktiv arbetsgivare. Väldigt positivt. Vi är attraktiva på den employer-marknaden. Vi har ju pratat om vår obligation tidigare. Det var naturligtvis en väldigt viktig sak att den blev övertecknad och stärkte vår finansiella ställning, tycker mycket positivt. Och sen har vi då på affärssidan gjort flera intressanta affärer. Och som jag kan nämna här är då att vi har ett ramavtal med MSB som kommer att hjälpa oss framöver. Vi har fått en stor teamleverans till Arbetsförmedlingen. Och vi har tagit ett viktigt kontrakt med Sundsvall kommun bland annat. Sen har vi då AI. AI pratade vi om en hel del förra gången. Det är värt att nämna det också. Vi gör jättestora framsteg. Vi har kompetensutvecklat oss jättemycket. Och vi har också både tagit AI-affärer och vi har många prospect på AI-affärer.
Det är ju ett väldigt intressant område, givetvis. Det är väldigt många frågetecken runt hur man ska använda AI. Och än så länge så är de mesta affärsmöjligheterna av den arten. Alltså mer reda ut, vad kan man göra, testa och så vidare. Men det kommer ju att leda till större affärer efterhand. Så jag tycker vi ligger bra till inom AI-racet. Ja, men då ska vi byta fokus och prata lite grann om våra förvärv. Som vi då har gjort. Ja, Webstep har ni säkert redan hört talas om. Det är ju vårt största förvärv i B3s historia. Mycket glädjande. Det är tillför oss väldigt mycket bra saker. Vi får 80 nya medarbetare. Vi får 2 nya kontor och vi får många nya kunder. Och vi stärker oss också på många andra kunder som vi har redan. Kulturen är nästan skrämmande lik. Det känns nästan som vi är tvillingsjälar. Det kommer att säkra att vi gör en väldigt bra och smidig integration, är jag säker på. Och nu när vi då gjort den här konsolideringen så kommer vi då vara över 800 anställda i Sverige och finnas på 11 orter. Vilket naturligtvis också stärker oss. Jättepositivt. Men som ni också säkert har redan identifierat så har ju Websteps svenska verksamhet haft lönsamhetsproblem under några år. Det här är vi förstås medvetna om och vi är helt övertygade att vi kommer att kunna lösa det. Webstep har haft ungefär samma utmaningar som B3 har haft på en vikande marknad med beläggning. Men om man tittar på nuläget då så är faktiskt debiteringsgraden något bättre än debiteringsgraden i B3 snitt. Konsultkostnader är något marginellt högre ska jag säga. Det som skiljer oss åt är overheadkostnaden. Där Webstep har betydligt högre overheadkostnader. Det kommer vi nu att titta på tillsammans med Websteps ledning förstås. Att se vad vi kan göra, vad vi kan få fram för några synergier med målsättning att vi ska upp till en normal lönsamhetsstandard under Q1 2025. Och processen för det är att vi nu under Q3 kommer att ta beslut om vad vi ska göra. Vi kommer Q4 kunna genomföra dem och så kommer vi få effekten under 2025. Vi tror att detta kommer att gå jättebra. Ja, nästa förvärv då, som är ju ett delförvärv, är ju B3 Polen då. Jag har ju haft nöjet, innan jag blev vd så hade jag ju jobbat i B3 i 6 år. Så jag var ju med när de steppade in här på Stockholmskontoret, Rafal och Martin, och pitchade för att få starta B3 Polen. Jag kan ju bara säga att vilken framgångssaga det här är, vilka entreprenörer, de är otroligt duktiga. De har ju gått från 0 till 200 anställda här på 6 år och gjort det med bra siffror hela tiden. De har väldigt många fina kunder, både i Polen och internationellt, som vi kan fortsätta jobba med. De har ju gjort ett väldigt bra jobb helt enkelt. Nu är det väldigt glädjande då att vi har kommit fram till en lösning att Rafal kommer att kvarstå som ägare med 10% och har också tecknat ett 5-årskontrakt med oss att han ska vara kvar i 5 år minst, hoppas vi. Och det säkrar ju kontinuitet och fortsatt tillväxt. Martin då kommer att ta lite break och sen så ska vi hitta en lösning för honom, förhoppningsvis att jobba med lite internationella affärer. Så det här är ju väldigt positivt. Och bara för att belysa det ytterligare då, så här är ju siffrorna på B3 Polen. Och de har ju haft en nästan obruten tillväxt med lönsamhet. Och det har de lyckats göra genom att de har en väldigt effektiv affärsmodell. Och sen har de också en väldigt effektiv organisation som klarar både uppgång och nedgång och parerar det. Så det är ju, finns ju all anledning att tro att det här kommer vi att kunna fortsätta med samma ledning som nu. Och vad händer nu då? Det är att B3 kommer då köpa 40% av aktierna och då få 90%. Vilket gör att, och det kommer vi då betala motsvarande cirka 72 miljoner svenska kronor. Då kommer vi att konsolidera B3 Polen den 19 augusti, vilket kommer att göra att i våra siffror kommer det få full effekt i Q4. Och de har en väldigt kostnadseffektiv modell att jobba, vilket gör att de har bättre lönsamhet än genomsnitt i Polen. Vilket gör att de naturligtvis kommer att kunna konkurrera och växa vidare.
Och vi ser ju Polen som dels kommer de organiskt växa, men vi ser också då som en plattform för startups och för små, mindre förvärv. Så det här är bara starten på en fantastisk resa, helt övertygad om. Ja, sammanfattning då. Jag sa ju innan jag började presentera 3 saker, och det är fortfarande det jag vill att ni ska komma ihåg. Q1 var ett svagt kvartal och vi är absolut inte nöjda med det, och det kommer att bli bättre. Debiteringsgraden är på väg upp och vi räknar med att den kommer att fortsätta. Och vi kan redan nu se, tack vare våra förvärv och våra ökade debiteringsgrad, att Q4 kommer att skapa tillväxt och ökad lönsamhet. Så vi ser med stor tillförsikt på framtiden. Sen lägger vi 2 till den fjärde. Det är att vi då också gör våra kostnadsbesparingsprogram. Det har vi pratat om så mycket, men de levererar som planerat, vilket kommer att hjälpa oss jättemycket på sista raden förstås. Så sammanfattningen är att vi kommer att, det är tufft nu, men vi kommer att komma ut starkare i andra ändan. Så nu är det då frågor, tänker jag. Ja, och vi har fått in flera frågor. Tack snälla för det. Vi ska försöka täcka så många som möjligt av dem nu. Men är det så att ni har fler frågor eller tycker att ni saknar svar, så går det jättebra att fortsatt mejla till oss på ir@b3.se. Ja, men Martin, då första frågan gällde Webstep. Hur förväntas förvärvet av Webstep påverka omsättningen och EBIT i Q3 och framåt? Ja, vi vet ju att Webstep har en viss omsättning redan idag, så vi kan ju räkna med att den kommer att påverka oss väldigt positivt från och med vi konsoliderar, vilket nu. Vi tror ju då att vi kommer få först den största effekten i Q4. Sen som jag sa tidigare så kommer vi våra lönsamhetsåtgärder på Webstep först få effekt 2025. Mm. Och Polen har vi också pratat en del om. Hur ser marknaden i Polen ut? Är den fortfarande mycket stark? Polen har ju haft en liten snabbare recovery än Sverige. De har sett redan i början av Q1 att marknaden tog fart igen, och det fortsätter nu. Så där har de en positiv trend. Mm. Och generativ AI är ju ett fokusområde för B3. Och hur ser du, eller hur planerar B3 att hantera utmaningar och risker som är förknippade med att bli en ledande aktör inom generativ AI? Ja. Ja, det är ett komplext område med många olika åsikter. Det är bara att se vad som pågår i diskussioner mellan EU och USA och så vidare. Vi tror ju naturligtvis att det sättet att adressera det är att skaffa kunskap, att lära sig vad som går att göra och vad inte går att göra. Och vi tror ju då som konsultbolag att vi kan leverera tjänster, både hjälpa dem som är tveksamma att överbrygga de tveksamheterna eller kanske inse att de inte ska göra vissa saker, och hjälpa dem då som vill gå linje AI också och implementera det. Så vi ser att vi kan klara av båda delarna. Och för vår egen del så bevakar vi det nogsamt naturligtvis, att vi följer att vi gör rätt saker och använder AI på rätt sätt. Och du berättade ju om att B3 har fått nya ramavtal med MSB, en stor affär för Arbetsförmedlingen, och Sundsvalls kommun. Hur påverkar det vår prognos för omsättning och tillväxt för kommande kvartal? Har det någon särskild påverkan? De är inte så stora så att man kan säga att de enskilt påverkar jättemycket. Men de är signifikant. Ramavtalet får vi väl se hur mycket det ger. Teamleveransen vet ju att det är ett antal konsulter, men det är inte 100 konsulter, så det är inte den påverkan. Och Jens, vi får tacka dig för din presentation också. Och en fråga till ditt område då. Hur ser du på att efterfrågan kommer vara framåt kopplat till nätverk och säkerhet, kopplat nu till den allt ökade digitaliseringen? Nej, men det är klart att vi följer med på den digitaliseringsvågen. När företag gör utökningar, gör förvärv, byter ut hårdvara, så behövs våra kompetenser. Så att man kan säga att vi borde ha exakt samma utveckling som övrig infrastruktur när den byts ut, att vi följer med på det tåget då. Så det ser ju hoppfullt ut tycker jag. Säkra nät kommer alltid behövas framöver. Bra, och kostnadsbesparingsprogrammet Hedgehog har vi ju pratat om en del. Kan du förklara vad det innebär nu och vilka åtgärder som har vidtagits? Ja, vad det innebär är ju, Hedgehog lanserades ju som ett begrepp för det centrala, när vi skulle minska våra kostnader på moderbolaget.
Och det har vi gjort genom att till exempel vissa kostnader har vi flyttat ut till dotterbolag. Så där finns en del som vi bara flyttat vidare. Men det är också väldigt många neddragningar. Framförallt ska vi säga, vi börjar med koncernledningen. Den är starkt minskad. Så vi som är koncernledningen, jag och Kattis några till, vi får jobba lite mer. Men det går bra. Så det är mycket så här lite tyngre personalavvecklingar som har gjorts som sparar mycket pengar. Vi har ju också tittat över alla andra möjliga kostnader, men det är ju väldigt mycket overhead-personal som är de stora utgifterna. Mm. Sen har vi fått flera frågor. Nu har ju du pratat om debiteringsgraden och att den är på väg upp. Och vad var debiteringsgraden i juni har vi fått flera frågor. Ja, den var då 83,7. Det kommer jag ihåg för det stod på en slide. Och det var ju den bästa i det här halvåret då. Precis. Sen har vi också fått flera frågor kopplat till Q4 där du berättar ju att du förväntar dig ett starkt Q4. Är det på grund av konsolideringseffekterna eller är det också att du ser marknaden? Eller vad är det som du tycker tyder på? Ja, alltså det är starkt Q4. Att jag vågar säga det nu, det beror på konsolideringseffekterna. Vi kan ganska enkelt räkna ut det att det kommer få en effekt. Sen har vi en bättre debiteringsgrad, det kommer påverka också. Så det är inte så att vi har räknat in en kraftigt förstärkt marknad, utan det tror jag vi kommer att se längre fram. Jag tror, nu är vi på tro då, det vet vi ju inte. Jag tror ju att marknaden kommer förbättra sig starkt under Q4, men effekten först kommer att komma 2025. Men det är inget löfte, det är en tro. Och nu har ju B3 minskat lite i antal medarbetare. Räknar du med att det kommer fortsätta eller bottna ur eller förväntas det minska ytterligare under andra halvåret? Under andra halvåret så kommer vi att börja öka igen. Det är jag helt säker på. Och en fråga kopplad till rörelsemarginalen. När förväntar du er att vi kan se en tydligt positiv trend på rörelsemarginalen med anledning av det nuvarande kostnadsbesparingsprogrammet? Ja, det kommer ju, kostnadsprogrammet som vi sa tidigare kommer ju ge full effekt under året. Vi har 7 miljoner i Q3, 7 miljoner i Q4 och sen har vi då det som vi gör på dotterbolaget som först kommer synas full effekt i Q1 25. Men jag tror vi kan se det här effekten i Q4 helt enkelt. Men störst effekt i Q1 25. Hur bedömer du förmågan att öka rekryteringshastigheten om marknaden börjar växa igen? Där har vi ju, det tror jag är vi har ganska goda möjligheter för det. Vi har alla dotterbolagen som är duktiga på att rekrytera. Det har vi visat tidigare i tidigare uppgångar. Vi har nu sedan dess också etablerat en TA-funktion som jobbar bara med rekrytering som vi kan öka på. Så jag tror vi har starka möjligheter att hänga på en uppåtgående trend. Och sen ska man säga, vi är ju en väldigt populär arbetsgivare. Vi ser det, studenterna röstar upp oss. Vi ser vårt employer NPS. Alltså folk gillar att jobba hos B3. Det kommer vi ha nytta av när man börjar rekrytera igen. Så jag tror vi har en stark möjlighet till tillväxt. Och ytterligare en fråga kopplad till debiteringsgraden. Vad tror du är en uppnåbar debiteringsgrad i en normal makrobild? Ja, alltså den har vi duckat hittills, vi duckar den väl igen. Men om ni tittar på presentationen så såg ni ju vad den var för Q1 23 då. Det var nog det var en väldigt hög debiteringsgrad. Så kan man väl dra en slutsats då. Vad vi kan hamna däremellan då. Och en sista fråga. Planerar B3 att göra några fler förvärv framöver? Framöver? Ja, vi vill jättegärna göra fler förvärv. Nu har vi väl fullt upp och tugga upp det vi har tagit i munnen just nu då. Men vi letar halvaktivt i alla fall efter mindre förvärv som vi kallar bolt-on då. Det är typ att till exempel Networks hittar ett bolag på någon geografi som jobbar med ungefär samma sak och skulle kunna köpa det då och få styrka det. Det tittar vi på. Det har vi några dialoger igång, men ingenting är liksom konkreta nu. Så det svarar jag på det, fast kanske lite mindre då än Webstep och Polen storleken. Vad bra, med det så tror jag att vi ska vara igenom de flesta frågorna. Och är det så att du saknar svar eller har andra frågor som sagt så är du jättevälkommen att mejla till idar@b3.se. Och med det är det dags att runda av sändningen. Vi får tacka Martin och Jens för era prestationer. Och stort tack till alla er som har lyssnat in idag. Då lämnar jag ordet till dig igen, Martin, får du avrunda. Ja,
jättekul att få vara här och presentera kvartalet. Som sagt var, lite tuffa siffror, men vi kommer att bli bättre. Och tackar er som har lyssnat och önskar er en härlig sommar. Tack för idag.